Då är startbilen i rörelse. Det är klart för start. Lopp 3, V4:s tredje avdelning. Börjes Tingsryds lopp. Cirka 100 meter kvar till start. Den har gått ett Don't Tell Me Anymore invändigt. Utifrån kommer bland annat nummer 3 Grumetti. Där finns 4 Pronger. Men det är ett Don't Tell Me Anymore som leder. Galoppade för nummer 7 Tasso ut i banan. Längre ut utvändigt kommer hastigt nummer 8 Fire Taff i spåren. Som galopperar kort. Galopp för 8 Fire Taff. Men det är ett Don't Tell Me Anymore som enkelt försvarade upp sitt innespår. Följt av nummer 6 Winston de Vries i första kvartsmilsnoteringen på 08,2. Så har vi Grumetti som etta i andra spår en bit ner. Följt i sin rygg av nummer 4 Pronge som är tvåa i andra spår. Sedan 14 Angelis Koger i tredje utvändigt. Tittar vi längre ner på innespår som trea har vi nummer 9 Grand Prix Brodde. Har bakom sig nummer 2 Sim Just In Time. Sedan i andra spår nummer 11 Sir Matjes. På innespår sedan återkommer nummer 7 Tasso som femma. Har på sin utsida nummer 13 Pilagårdens Lux och samtidigt som vi kommer upp till andra kvartsminsnoteringen på 13,6. Lite väl längre ner sedan som näst sista häst har vi nummer 10 Penalty Fair i andra spår. Innanför där finns också nummer 5 Hot Cocky Hoop som är sexa på innen. Samtidigt som ledaren nummer 1 Don't Tell Me Anymore är på väg in i den sista svängen med utvändiga 3 Grumetti. Problem i andra spår för nummer 4 Pronger följs i sin rygg av nummer 14 Angelis Koger. Bakom ledaren Winston de Vries ut i andra ytter nummer 9 Grand Prix Brodde. Då har vi ställningarna när vi kommer upp till tredje kvartsminsnoteringen på 11,5. Och provar i spåren nummer 14 Angelis Koger. I en vidare spår kommer nummer 11 Sir Matches med ett Don't Tell Me Anymore som leder. Har 3 Grumetti på utsidan. Ett Don't Tell Me Anymore. Så kommer Grand Prix Brodde mitt i banan. Ett Don't Tell Me Anymore närmar sig. Det luckar också strax för nummer 6 Winston de Vries. Som kommer upp på utsidan om Don't Tell Me Anymore som inte har något svar. Här kommer Grand Prix Brodde. Grand Prix Brodde kopplar greppet och vinner. Segern till Kenneth Haugstad, nummer 9 Grand Prix Brodde. Fick inte ryggledaren, tredje invändet, men det var väl nog så bra när han så småningom hittade ut andra par utvändigt in mot upploppet och sätter in attacken, avgör mycket enkelt sista biten ut i banan, spurtar 11 Sir Matish och från ryggledaren hade vi en annan skräll 6 Winston de Vries. Det blev 9-6-11. Det är Ronny Palm som tränar vinnande nummer 9 Grand Prix Brodde. Haugstad, han tar andra dagssegern.